Så där, bestäm funktionens minsta värde. Här har vi någonting i kvadrat. Och oavsett om det här är negativt eller positivt, så när jag kvadrerar det så blir det ett positivt värde. Så det gör ju att funktionens värde blir större. Så för att få ett minsta värde här för funktionen så vill jag ju att det här ska bli noll. För det är ju det minsta jag kan få. Jag kan aldrig få det här negativt. Och för att få det här till 0 så måste x minus eller x plus 4 vara 0. Och det gör att x är lika med minus 4. Sådär, då blir det här 0. Och funktionens minsta värde blir då 6. Så funktionens Så svar, jag behöver egentligen inte räkna fram vilket x-värde som jag får det minsta funktionsvärdet, men funktionens minsta värde är 6.